Hej, Erik Stomler heter jag. Jag arbetar som överläkare på minneskliniken på Skånes universitetssjukhus i Malmö och är även distriktsläkare på Emmaboda hälsocentral i Småland. Och jag tänkte idag berätta lite för er om vad Alzheimers sjukdom är och varför man drabbas. Och för att kunna göra det så behöver vi gå tillbaka till 1906, även om det är så att våra sjukdomar har ju funnits betydligt längre än så. Genom världshistorien så har det beskrivits vid ett flertal tillfällen, vilket man även kan hitta i skönlitterära verk och så. Men 1906 då var det en läkare i Tyskland som heter Alois Alzheimer som beskrev en patient, beskrev en symptombild, besvär som den här patienten, Auguste D, hade insjuknat i ungefär 50 års ålder. Det han gjorde var att han beskrev att hon hade närminnesbesvär, hon hade problem med aggressivitet, glömska, ändrad personlighet. Och det han gjorde var att han tittade vad som hade hänt i hennes hjärna. Och då kunde han redan 1906 vid obduktion kunna notera amyloida plack som ligger utanför nervcellerna och neurofibrillaira nystan som ligger inne i cellkärnorna. Och det här var första gången som man då beskrev de här typiska förändringarna som vi kan se vid Alzheimers sjukdom i hjärnan och att man då även kopplade det till olika symptom och en symptombild. Men sen var det ju så att på början av 1900-talet så kunde man ju inte undersöka människor medan de levde för att då se vad det var som var fel inne i hjärnan. Så att under hela 1900-talet så fick man basera väldigt mycket av utredning och så på den symptombild som man då hade kopplat till Alzheimers sjukdom. Och så har ju då varit under större delen av 1900-talet att det är en sån här bok, en manual där man har olika symptomkriterier som då definierar vad Alzheimers sjukdom är. Och den här ges ut av den amerikanska föreningen för psykiatriker och kommer med nya uppdaterade upplagor med kanske några decenniers mellanrum. Och det man beskriver här under 1900-talet är att vid Alzheimers sjukdom så har man framförallt en närminnesproblematik som man då kopplar till de inre delarna av tinningsloben. Det är ett tidigt symptom och det är ett dominerande symptom vid Alzheimers sjukdom. Sedan, ju mer sjukdomen fortskrider så beskriver man en triad av symptom som består av språkliga svårigheter, problem med praktisk förmåga att knäppa knappar, kamma sig, borsta tänderna och även svårigheter att hitta, alltså att man går vilse. Men även om man hade den här ganska tydliga symptombeskrivningen så var det ju så att under stora delar av 1900-talet så fick man diagnosen kanske senil demens eller presenil demens där man egentligen bara skilde på hur gammal man var när man insjuknade. Och detta ledde ju till en viss frustration och väldigt många som arbetade i vården kände ju en otillfredsställelse med att man inte kunde sätta diagnoser säkrare och bättre. Och man upplevde också att det var väldigt många som hade de här symptomen som sen kanske inte visade sig ha sjukdomen, men även folk som när man sen obducerade hade sjukdomen men som hade andra typer av symptom. Så att det fanns en frustration och det som hände då var att ungefär då på 80-talet, nästan 100 år senare, så lyckas man identifiera de här ämnena som finns i de här placken och de här neurofibrillära nystanen. Och då var det i placken ämnet beta-amyloid. Och man kan se här på min bild att nere till höger så har man de här placken som ligger utanför cellen och man har det här beta-amyloid som är en av de här viktiga proteinerna som bryts ner felaktigt vid Alzheimers sjukdom och ansamlas i de här placken. Och i de neurofibrillära nystarna så har man proteinet tau som också då omsätts på ett felaktigt sätt vid Alzheimers sjukdom. Och då blir det ju så att när man hittade vad de här förändringarna då bestod av, alltså man hittade de här proteinerna, då blir det också möjligt att ta fram metoder för att kunna mäta dem även när en människa var i livet. Och med detta då så kom ju en ambition och en önskan som dominerade slutet av 1900-talet där man ville kombinera förekomst av Alzheimer-förändringar, alltså sjukliga förändringar i hjärnan tillsammans med en klassisk då symptombild.
Och genom att kartlägga det så kunde man ge bättre diagnos. Man fick en ny definition egentligen av vad sjukdomen var och hur man diagnostiserade den hos enskilda individer. Och man kan också då komma närmare att försöka hitta en bot. Så vi har alltså rört oss under det här århundradet från en tid då man bara beskrev symptom till att det är sjukdomsspecifika sjukdomsförändringar som definierar vad den här sjukdomen är, kopplat då till en speciell uppsättning med tankemässiga symptom. Men det som har hänt under bara de senaste åren, det är ju att vi med en bättre teknik har kunnat kartlägga att det faktiskt finns flera olika typer av Alzheimers sjukdom eller de här förändringarna som sker i hjärnan kan få olika distributionsmönster. Där det vanligaste är där man påverkar väldigt mycket de inre tinningsloberna och att man då får primärt problem med minne. Men man kan även få en annan fördelning där man får lite mer i de främre delarna av hjärnan och att man då mer får problem med att planera och genomföra olika aktiviteter. Det finns en som sätter sig mer i de bakre delarna av hjärnan och då får man problem med synuppfattning. Man har svårt att orientera sig kanske i rummet och sin kropp i förhållande till annat. Och det är ju för att mycket av synen sitter i den bakre delen av hjärnan. Och sen så har man en som sitter lite mer upp mot gässloben och då får man betydligt mer språkliga förändringar. Så att även idag så utvecklar vi vad Alzheimers sjukdom egentligen är. Och man kan ju tänka sig att de som har de här varianterna som inte var dominerade av minnet, de har ju tidigare kanske fått helt felaktiga diagnoser, men där vi idag då kan sätta en korrekt Alzheimers sjukdomsdiagnos. Så att det är egentligen en makalös resa som vi har från att personer bara fick benämningen senila till att vi idag kan ge specifika diagnoser beroende på de sjukliga förändringarna som faktiskt sker i hjärnan under livet. Det man också ska komma ihåg är att de här förändringarna med amyloid och tau kommer ju decennier innan man får symptom. Så att de här sjukdomarna har en väldigt lång preklinisk, asymptomatisk fas innan man själv då upplever att man får besvär. Och då kan man fråga varför drabbas man av Alzheimers sjukdom? Varför var det just då Auguste D som drabbades? Och det vet vi egentligen inte. Vi har egentligen väldigt lite kunskap kring varför man får Alzheimers sjukdom, vad det är som gör att det börjar utvecklas och vilka processer av de här sjukdomsförändringarna som verkligen är drivande för att sjukdomen ska fortskrida. Fast nu kanske jag då inte är helt sann, för vi vet faktiskt varför Auguste D insjuknade i Alzheimers sjukdom. Hon är en av de få som har en genetisk mutation som bakgrund till hennes Alzheimers sjukdom. Det är inte många som har den varianten, det finns några enstaka mutationer, men hon är en av dem. Och det var också därför hon insjuknade i så ung ålder, redan vid 50 års ålder. Oftast så, eller det är vanligare att man insjuknar med Alzheimer i äldre åldrar. Men det man kan säga är att bakgrunden till Alzheimers sjukdom är mångfacetterad och det finns säkert flera ingångar i det. Och det är en blandning mellan vår benägenhet, det vill säga vårt arv, med miljöfaktorer, det vill säga vad som händer under vår levnad. Vissa människor kan få ha lite mer dominerande benägenhet att det tar sig större uttryck, men vissa har en väldigt liten benägenhet men insjuknar för att de då under livet har utsatts för väldigt mycket miljöfaktorer, livsstilsfaktorer som då ökar risken för att få Alzheimers sjukdom. Och en del kanske även då i slumpen och otur att man har få faktorer men just de påverkar att de här sjukdomsprocesserna sätts igång. Så att det är mångfacetterat, vi har en ganska dålig bild vad som händer, men vissa saker vet vi. Bland annat så vet vi att åldern är den starkaste riskfaktorn. Ju äldre vi blir, ju större risk är det att vi får Alzheimers sjukdom. Men åldern kan vi inte påverka. Vi har vårt arv, alltså vår medfödda benägenhet, och den har vi också svårt att påverka. Men man har till exempel kunnat se att ett högt blodtryck i medelåldern ökar risken för att man ska faktiskt få Alzheimers sjukdomsförändringar i hjärnan. Så blodtrycket verkar ha en liten koppling till att de här sjukdomsprocesserna triggas igång. Men det är vad som orsakar för att vara sjukdomen, vad som orsakar att man får symptom, det vill säga att sjukdomen går så långt så att hjärnan tappar vissa av sina funktioner. Där handlar det väldigt mycket om att man ska undvika andra sjukdomar i hjärnan. Man ska se till att ha friska kärl, inte få skador relaterade till det, inte få en massa proppar och så vidare.
Mycket handlar om att bibehålla en reservkapacitet, bygga upp en reservkapacitet när man är ung och sen så bibehålla den genom livet genom att aktivera hjärnan och att undvika olika skador. Och på det sättet då undvika att man får att Alzheimerförändringarna i hjärnan tar sig uttryck i att det påverkar ens vardag. Så att det man kan säga om man vill minska risken att få Alzheimers sjukdom att insjukna i dessa symptom, så gäller det att aktivera hjärnan, leva hälsosamt, äta hälsosidigt, umgås, det är det bästa sättet att aktivera hjärnan, och att i övrigt också ägna sig åt stimulerande aktiviteter. Och på det sättet så har man möjlighet att minska risken att få symptom. Det vill säga att även om du drabbas av sjukdomen så kanske du slipper få den att påverka hela ditt liv. Och med det så skulle jag vilja tacka för mig och hoppas att ni har fått en lite klarare bild i vad Alzheimers sjukdom är och varför man drabbas. Tack!